Om du har ett äldre modem som kopplar upp sig via telefonledningen men inget sätt att koppla upp den på för att telefonledningen helt enkelt håller på att försvinna, då har vi en lösning till dig. Häng med, ska jag berätta mer. Den här lilla burken på bordet, den heter C2C och det står för Copper to Cell. Och det här är tänkt att vara en burk som migrerar dina modem från en kopparledning till mobilnätarna, och i det här fallet 3G. Den här enheten är då tänkt att man tar en äldre utrustningsmodem, alltså ett telefonmodem som kopplar upp sig via det analoga telefonnätet, och man kopplar in den direkt in i baksidan på den här enheten. Enheten konverterar sedan signalen till mobilnäten och skickar den över mobilnäten till en mottagare som då antingen kan vara en dator som tar emot IP-trafiken rätt in i datorn. Eller om man behöver ha ut då en seriell signal till exempel, ja, då kan man ha en likadan burk på andra sidan som konverterar den via ett gammaldags telefonmodem och ut till en seriell signal. Och i och med att mobilnäterna blir allt mer utbyggda och kopparnäterna monteras ner, så kan det här vara en bra lösning att ha just när kopparnäterna försvinner och man vill kunna använda den gamla utrustningen under kanske en övergångsperiod. Och eftersom den här också har en Ethernet-port, så kan man under den här övergångsperioden senare uppdatera till en utrustning som använder sig av Ethernet men fortfarande behålla Copper to Cell. Så den här enheten då, den har två stycken portar, en modemport och en Ethernet-port. Och i och med att den här har en Ethernet-port som kan vara både WAN och LAN, så kan den här enheten alltså konvertera signalen från modemsignalen och sen skicka vidare den ut via en fast internetuppkoppling till exempel. Och om den fasta internetuppkopplingen går ner, ja, då kan den här ta över och skicka signalen via mobilnäten istället. Så där kan du också använda burken till att få en ökad redundans. Copper to Cell har ett väldigt nischat användningsområde. Men om du har en äldre utrustning som använder sig av modem, det kan ju vara en driftcentral, det kan vara någon form av larmsystem eller någon annan utrustning som kopplar upp sig via modem, då kan ju Copper to Cell vara ett intressant alternativ, eftersom det enda man behöver göra är att plugga in modemet, plugga in nätströmmen, stoppa i ett SIM-kort. Och därefter har man en fungerande lösning på ett problem som kommer att öka allt mer de närmaste åren. Om du vill veta mer om Copper to Cell, då går du in på vår hemsida www.induo.com eller slår oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!